Vi har ju levererat omfattande stöd till Ukraina och vi förväntar oss naturligtvis att detta användandet av de plattformar och system som vi levererar sker inom ramen för folkrätten. Jag kan konstatera att Ukraina har rätt att försvara sig själv inom och utom sitt territorium och att vår uppmaning till Ukraina har varit naturligtvis att man använder plattformar och systemen i linje med internationellt. Vi hade ingen information innan om. Och det är inget konstigt med det, utan det här är ju frågor som berör operationssekretess och det här är ju en sak som naturligtvis Ukraina utformar själva som sådant.